Hej, Sandra Mastio här. Jag tänker ge er lite tips på hur man kan få in mer hållbar fisk i sin vardagsmat. Pizza är ju allra högsta grad vardagsmat. Den här går snabbt, det är med tonfisk, mozzarella och oliver och en massa annat gott. Och som alltid när vi väljer mat från havet så tänk på att välja MSC-märkt fisk. För då vet vi att den är fångad med omtanke. Jag använder tonfisk på burk, men skulle du hitta en bit färsk MSC-märkt tonfisk så kan du lyxa till det lite extra. För fler av mina fantastiskt lättlagade och goda recept så kollar du på MSC:s Facebook-sida.